Hello, Swamp Lovers, Swamp Lovers, Swamp Lovers. Då är det tydligen så att vi är 4 avsnitt in i den här videoserien och vi gör redan en remake på en av rätterna. Det finns inte så många tävspelsmaträtter tydligen. Nej. Nej, det tar slut. Det här är det sista avsnittet. Ja, det var väldigt kul att ni har tittat på det här. Det var skit i att göra avsnitt också. Så här ligger det till. Linus här, som obviously också är från Svampriket, det borde ni veta. Du såg det första avsnittet. Simon Sandwich, den är absolut förstörde än mitt kalkon. Jag vill påstå att det var mer Jakobs fel än mitt. Jag tänker framförallt säga det för att han inte är här och kan försvara sig. Fuck honom. Alltså grejen är att Jakob kan laga mat. Så jag vet inte vad det är som gick fel, förutom att rätten inte var god. Du menar i alla fall att du kan göra en bra version. Ja, som du kallar, vad Saints Sandwich. Saints Sandwich var det, okej. Okay. Ja, och du har inte lyckats övertyga mig än. Nej, du är väldigt kritisk. Ja, för att du har inte valt att ta bort någonting från originalmackan som då bestod av kakon, vitt bröd, sylt och cornflakes. Ja. Och det ska vara kvar i Saints Sandwich enligt dig. Alla delar. Och du ska applicera lite andra grejer också. Vi kommer lägga till chili. Det där är en lime. Lime, ingefära, äpple, lite ägg, lite mjöl och ost. För osten känns lite som fusk, men också ost. Också lite sallad. För att det andra på något vis går ihop med de andra delarna. Men du tycker det alltså? it makes it, det kommer att make sense. Du är väldigt kritisk, men ja, det kommer att bli bra. Mm. Alltså jag är ju intresserad av att se hur det här kommer gå. Det är jag ju, men jag tror inte på det här. Jag tänker på det så tror jag inte på det här. Men vet ni vad? Vi kör och så ser vi vad som händer. I värsta fall så kommer jag vara nära på spy en gång till. Men hej, vad gör jag inte för underhållningens skull? Hitta på mig, det här kommer att vara. Nej, jag kommer dö. Vi ska börja med första delen, vilket är det vi ska göra av de här ingredienserna. Mm-hmm. Och det är typ någonting chutney-aktigt. Är det jag tänker. Sylten är svår, men om man gör den med någonting starkt och någonting lite syrligt så kan det nog bli bra. Jag hade tänkt testa det här på förhand för att se om det, så att det blev bra. Så blev det inte. Så nu måste jag göra det i realtid och så får vi hoppas på att det funkar. Jag är ju nervös nu eftersom vi gjorde det var en grej när du gjorde det med Jakob, att Jakob kunde laga mat och sen blev han hånad för att han gjorde dåliga saker. Nu är jag lite rädd att jag ska komma in här alldeles kaxig och bara, jag kan göra det bra! Och så kommer det bli ett helvete. Ingen som är en del av det här vet vad de gör egentligen. Nej. Det är sanningen. Så innan ni hoppar på oss i kommentarerna, vilket ingen i och för sig har gjort hittills. Men om någon känner sig för att vara mer kritisk än vad vi är, så har det jag tanke att vi vet inte vad vi gör. Så vi ska ha hela äpplet heller. Jag tror det blir väldigt mycket äpple. Ja, jo, ett helt äpple vet jag inte. I och för sig, jag har inte så bra koll på vad din plan är egentligen, men chutney! Jag vet inte vad det är. Vänta, du vet inte vad en chutney är? Nej. Wow. Insert såhär typ ett Wikipedia-urklipp om chutney. Okej, okay, där har ni det. Ja. Ser ni. Jag tror de flesta wow, jag har lärt mig någonting nytt idag. Kolla bara. Du vet vad chutney är! Men om det är någonting indiskt så förklarar det nog saken. För att jag är uppvuxen i ett hem som primärt livnärde sig på svensk husmanskost. Jag har inte berättat någonting om vad det faktiskt är vi ska göra i princip. Förutom nu att jag sagt att vi ska göra chutney. Vad tror du vi ska göra med ägget och mjölet och allting? Alltså, jag föreställer mig mest att du bara ska stapla allting. Du har dock inte vad du ska göra med mjölet. Okej, okay. Som alla våra tittare som någonsin lagat mat vet. Ja. Det blev lite skal på den, men det är nog lugnt. Så ska jag göra en dubbelpanering. Du ska panera den, okej. Okay. Ja. Jag ska inte bara hälla i, jag ska panera det. Ja, men det är eftersom att allting lät så jävla märkligt. Alltså det var så många olika ingredienser som kanske inte passar varandra. Så tänkte jag bara att du antagligen bara skulle slänga ihop allting.
Men okej. Okay. Nej, jag ska... Planering makes more sense. Jaha, då var det dags för rond två. Men ja, jag kan ju säga på en gång att det här ser ätbart ut. Mm. Så där har du lyckats direkt. Det ska du ha cred för. Men ja. Ja, vi får se hur det blir. Vi får ju det. Jag är lite skraj, men okej, okay, du kör på en gång. All right. Jag är hungrig. Ja, men kör. Alltså, jag menar inte att stoppa dig. Och det är lite svårt att hålla i brödet. Det är väldigt mjukt. Mm. Okej, nu ska vi se. Så jävla stor också. Dear Lord. Jag är väldigt nöjd. Det här är skitbra! Mm. Holy shit! Eller vänta, jag ska inte ta ut sängen i förväg. Jag ska tugga i mig lite mer av såsen så får vi se. Mm, okay. Såsen... Jo. Fan vad det här funkar. Mm. Jävlar! Det här såsen har blivit ännu bättre tror jag, om man gjorde det faktiskt på hallon. Och inte på sylt. Det tror nog jag också. Fast jag tycker ändå att det funkar att det är lite extra sött ändå. Mm. Fan vad förvånad. För det är ju samma ingredienser egentligen. Fast... Vi har lagt till rätt mycket. Ja, men det har vi. Och det sa jag väl också innan att jag tror att just för att det är så mycket annat så känns det som att sylten kommer lite i bakgrunden. Mm. Och då funkar det bättre. Den var ju mycket mer dominant när det liksom bara var flingor, kalkon och sylt. Ja, ja nej, sylten behövde och så man skulle inte kunna göra den ännu starkare, alltså ännu mer chili. Ja, för nu var den så stark faktiskt. Nej, den har lite hetta i bakgrunden, men man skulle kunna göra den ännu mer. Ja, nu tror jag kanske känner lite, nej. Det är fortfarande inte så starkt. Men god är den. Mm. Man kan ha lite mer till mig. Men man ska vara försiktig med den, för den är väldigt... Syltet smakar starkt. Mm. Alltså jag är impressed. Jag är faktiskt ganska nöjd själv. Det är så lite trist när det är så här, när det är avsnitt och det är god mat. För då finns inte så mycket att säga. Då är det liksom bara, damn this is a good sandwich. Och sen så bara ja. Så där kan jag själv. Gör inte den andra. Gör inte den första. Gud nej. Jag tycker ju att... Att Sweary, som då var regissören bakom Deadly Premonition, antagligen så var det ju, eller det var 100% hans idé, den smörgåsen. Mm. Jag önskade att Sweary förstod svenska och såg det här. Mm. Vem vet, han kanske förstår svenska, det skulle inte förvåna mig. För att det här är någonting som Sweary borde testa. Det här var fucking great. Receptet kommer vi ju ha skrivet. Mm. I videobeskrivningen. Och helt ärligt så känner jag att det här är någonting som ni borde testa. Mm. Verkligen. Jesus. Svampriket rekommenderar. Ja, lätt. Här har vi en liten stamp of approval. Precis här. Där har ni den. Okay. Anna kan säkert fixa någonting jättesnyggt. Bara... Stamp of approval. Mm, ja, där. Kanonkul! Jag har glömt man avslutar en video. Mr. Francis York Morgan, you should try this wonderful lunch. It's more than a delicious, tasty crunch. So says Mr. Stewart.